Hej på er! Jag kikade lite grann och såg att det kommer en version av Unity här, Unity här rätt nyligen som har ett lite annorlunda gränssnitt vad det gäller att måla terränger. Jag tänkte ta och göra en liten kort film om hur vi tar och fixar till terränger i Unity så att de ser ut som de borde göra istället för som de ser ut just nu. Det finns ju vissa gränssnittsskillnader mellan. Så vi börjar från början. Vi gör oss ett nytt projekt. Jag använder Unity 2019 2.11. Därför att det är den som är senast just nu. Så vi tar och skapar ett nytt projekt i Unity där. Sådär, då har Unity hoppat igång och vi kan faktiskt göra någonting. Börjar med att göra en ny 3D-terräng. Ser ut på det där sättet. Om vi tar och trycker på vår terräng här så ser vi lite information om den. De här knapparna är ju rätt så nya. Vi kommer till dem alldeles strax. Det första jag vill göra är här att minska storleken när ni är på terrängen från 500 units eller från 1000 units ner till 500 units. Markerar min terräng här och jag tar och flyttar den lite grann minus 250 i X och Z-led så den landar lite mer i mitten. lite så, så där ser min terräng ut just nu. Så. Ska jag ta och måla lite grann här tänkte jag och den här ser ju lite annorlunda ut mot vad den gjorde förut. Jag vill först ta och måla i lite höjder och så vidare. Så i den rutan där ändrar jag det till Raise and Lower Terrain. Tar vi fram en pensel som kan tänkas funka. Nu gör vi inte det här vackert, men vi gör det lätt och enkelt och snabbt istället. Så där tar en pensel. Någon sån där kanske. Storleken på penseln. Dra ner den lite grann så där. Opaciteten. Dra upp den en del så vi får den här första. Wow. Det blev lite mycket det här. Ta lite mindre opacitet så vi inte får så galet höga berg bara dra runt här lite grann. så, och Sen så kan vi ta en liten annan pensel för att ruffa till ytan lite grann här. Kan gärna ta och dra ner opaciteten på den här penseln. Eh. Här får vi hålla på i alla fall tills vi är nöjda med hur terrängen ser ut. Och nu ska vi ta och måla på terrängen. För att måla terrängen så behöver vi någonting att måla med. Jag går in under Asset och Import package, Custom package. Och väljer exempelvis den här Grass and Surface paketet som jag har tillverkat till er. Jag vill inte ha något gräs med så vi tar och importerar surfacen. Sen när vi är klara så tänker jag att det har varit kul att gå runt och kika. Så jag tar även och importerar paketet First person character. Vi kan ta och öppna det där paketet och lägga in det också. Den ska vi använda om en liten stund tänker jag. Sådär. Eh, dags att måla. Jag tar bort min kamera. Nej, jag kan ta bort kameran sen förresten. Men jag vill måla lite grann. Och jag trycker på terrängen. Och vi hade ju här Raise and lower terrain. Om jag ändrar det istället till paint textures, texture så kan jag måla på lite texturer som jag har. Än så länge så finns det ju inga texturer här. Vi använder oss av lager i det här. Jag vill göra ett nytt lager som ska innehålla min textur. Så jag trycker på Editor terrain layers och create Layer. Nu får jag då upp vilka saker som jag vill ha i det här lagret och de här bilderna känner vi igen för att det är de bilderna som vi importerade precis. Låt oss säga att vi lägger till gräset. Bra. Vi kan ta och Köra ett Create layer till för att lägga till en sån där yta. Och Vi kan ta och lägga till ytterligare ett lager med den där mudrock. Så, nu har jag tre stycken lager, tre stycken texturer jag kan måla med här. För att få lite läckrare, eh, lite, så att det inte bara blir bild, så att jag får lite textur i det hela. Så tar vi just och lägger på en textur. Här finns en sån här normal som jag kan lägga på som en d Texture för den där. Jag tar och lägger samma textur vad det gäller Normal-mappen för de två andra här. Ska man göra det här riktigt ska man naturligtvis generera texturer för de här olika men vi gör det snabbt och lätt nu. Jag vill börja med att måla grönt gräs eller det här grönaktiga. Så i vanlig ordning så väljer jag en pensel. Låt oss ta en sån här tjock, fetpensel. Ganska så stor. Jättestor till och med. Okej, så stor för den var. Och så drar jag upp opaciteten på den här och helt enkelt målar på det här. Sådär. Alltingen är grönt. Trevligt. Ta nu den här. Jag tänker mig att när det blir lite mer backigt, då ska vi ha en annan textur. Så med den här så vill jag ha en betydligt mindre pensel. Och med den vill jag gå runt och dutta lite mer. Och sån där stor pensel kanske. Och så drar jag ner opaciteten på den. Och Nu kan man då hålla på hur lång eller kort tid som helst Det här. var lite mycket opacitet. Tycker jag ändå. Så där ser vi. Duttar i här. Och Det är det här som avgör hur bra det här blir när vi är klara med det. Det är det här arbetet som gärna får ta väldigt lång tid. Nu gör jag det här lite hastigt och lustigt. För vi ska... Jag ska bara visa liksom hur man gör för att måla lite tränge. Jag brukar ta uppe i topparna där det börjar bli lite backigt. kan vi lägga in en sån här. Jag kan dutta det lite här och var också. I alla fall, sen tar vi den här madrock. Den tycker jag är rätt trevlig att ha på bergstopparna. Så vi kör med den penseln. Och då vill jag nog ha ännu mindre opacitet. Kanske två och lite mindre pensel också. Säg 30 pensel. Och så tar vi och duttar i här lite försiktigt sådär. Dutta, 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 dutta. Så det jag gör är att jag hittar topparna här. Jag kan ta lite mer drag i den där kanske, så vi blir klara någon gång idag. Jag brukar dra över topparna med en annan, en annan pensel här. Så kan vi se var vi hittar topparna någonstans. Så dutta lite grann så här. Det blir säkerligen strålande det här. Okej, det blev inte bra men det är klart i alla fall. Sådär, nu vill vi se IRL hur det här blev. Jag tar min first person Prefab och släpper den stackan mitt i här. Och trycker på play-knappen. Jag kan nu gå runt i min värld och jag ser här att jag har gjort lite backar och dalar och kullar och sånt där. Jag kan ta och springa framåt här och jag ser även att jag har duttat i med lite olika texturer här beroende på hur högt berget är och vad det är för lutning och så där. Så på det här sättet i alla fall så använder vi den här nya modellen av, av ritarverktyg. Sen kan du måla träd och så vidare på de andra här. Det känns lite mer bekant. Men som det är just nu så är det den där bockrutan du väljer med helt enkelt för att kunna se till att måla olika texturer. Så vad det lider. De har ändrat lite grann hur, hur man gör för att måla texturer här som ni säkerligen har märkt. Men Ungefär så där gör man i alla fall nu. Det var i alla fall en liten kort demo på hur man målar texturer i Unity. Kör hårt! Hej på er!